ska gå igenom lite detaljer på de senaste prototyperna med mina två testlöpare, Max Peter och Henke. Så först ska vi snacka lite om skorna och sen ska vi ut och springa lite med dem. Så det är väl dagens schema. Jag tycker inte att man liksom åker runt, utan det blir bara skönt att det är liksom lite utrymme för tå. Ska det vara metalldobb? Ja, precis. Det kommer bli en sula som är som den här är, alltså bara gummi. Mm. Och sen en som är när de här puttarna är ersatta med metall. Man får liksom lite tillbaka i... Ja. Mm. Nej men, alltså det är ju coolt, för det är det som är lite styrkan i den här skon tycker jag, att den kommer med något nytt. Jag personligen har börjat gå över mer till liksom mjukare hälkapper för att det är mer skonsamt för häl och hälsena. Ja, jag tycker att han har lyckats med en väldigt bra sko. Och då är det framförallt den här snörningen som gör att den sitter otroligt bra. Omsluter foten väldigt fint och märker det framförallt när man springer så här i krävande terräng, kanske på skrå, att det sitter väldigt bra. Att skor med vanlig snörning har lätt för att liksom, man glider runt i skon. Men att den här blir väldigt stabil hela, oavsett vad det är för terräng. Det har varit supergivande att få vara ute med Max Peter och Henke här och testa skorna i det stadiet vi har dem just nu. Och hinna göra de här sista justeringarna innan vi ska gå mot produktion. Det har varit väldigt bra återkoppling och jag, framförallt så känns det som att folk är positiva till att det kom något nytt i marknaden. Och att det är något lite innovationsvärde i det. Så den generella feedbacken som jag har fått och min egen optimism säger att det här kan bli riktigt bra faktiskt.